Och sen har vi då suggan. Jag har ju gått och funderat på den här spiltan. Den ska äta ur. Jag gjorde miss där alltså, antar jag att jag glömde den där. Nu är det så här, att jag sa aldrig det åt Jocke. Vad hade du rätt för? Du sa, du kommer inte ihåg det. Däremot kan jag tycka att ni borde ha tänkt på det i alla fall. Men vi har ju tänkt. Ja, ni har ju tydligen gjort det, men ni har inte gjort något åt det. Nej, men vad tänkte jag? Tanken är alltså. Tack, du har rätt då. Men varför hela friden om ni har ältat och pratat om den här? Jag har inte gjort någon, ja. Varför har ni inte gjort den? Ja, det är helt, ja, jag vet. Det är blackout. Nej, det här har vi pratat om. Vi har ju varit osäkra, som man säger. Ja. Har vi. Hur vi ska göra. Ja, men då hade jag nog gjort den om det hade varit jag. Gutta är en liten jävla bässevisse som inte jag tål. Tror han kan allt, vet allt och är. Han är, nej. Skulle jag träffa henne verkligen skulle jag bara... Men spilta är faktiskt tänkt på idag också. Spilta är någonting man ställer in hästarna i. Jaha. Ingenting som grisarna äter. Vad heter det man äter nu då? När han står och pratar, jag lyssnar på första ordet. Sen så står jag i en annan värld och bara la la la. Jag lyssnar inte. Det är ett skit på vad han säger.